Ja, vi står nu och tittar ut över landskapet uppifrån Galtåsen höjd. Ovanför Galtås så ser det ut över de gamla gårdarna Galtås. Och så ser vi långt bort i fjärran Helgaklint och Östgötland. För Östgötland går ju långt söder ut inom Småland här. Och vi ser då de här höjderna längst där borta och hur skogen har kommit till. Körsbärsträdena blommar. Och förr i tiden då såg man alltid hur varje torpställe och allt som fanns, varje backstuga var omgärdat av körsbärsträd. Men nu är det nästan borta allihop. Man ser inte någonting i skogen. Det har drunknat i bland granarna. Ska där fram? Ja, huvudbyggnaden där på Galtås här nere. Den flyttades hit ifrån gamla Sätälla omkring 1820. Och en ganska gammalt hus i början. Kanske lite ombyggt under senare tid. Ja, du sa nyss att flickan där, Boel, är fjärde generationen. Ja, det är det. Det betyder alltså att din farfar kom någonstans ifrån då, eller? Ja, min farfar kom hit 1895. Han var torpare på Ljusstugan förut under baron Hermelin. Och eftersom den här gården tillhörde Hermelin och då, eller Gripenbergs fideikommiss, så tyckte att Hermelin sköt sig skapligt, så han fick byta upp sig, så att säga, och bli lite storbonde här på Galtås emot att vara torpare på Ljusstugan. Fanns byggnaderna då? Då fanns byggnader, ja. Det låg en mycket, mycket gammal byggnad i trädgården där nere som tyvärr revs bort. Det var en gammal ryggostuga, en bondbyggnad som troligtvis var ena sen Ransau brände ner gården då under nordiska sjuårskriget 1868. Då byggdes den byggnaden upp. Det var en mycket fin gammal byggnad. Jag vet att vi hittade en tvåöring i väggen. Den var sedan 1702. Hittade en öre då? Jo, det gjorde det förstås. Ja, det var en stor. Fanns, ja. Han var lite större än 2 kronor. 2-öringen på den tiden. Jaha. Var troligtvis värd väldiga pengar en gång. Det kan nog hända om den var väl bevarad. Ja, sen övertog då far gården då i början av 1900-talet. Och sen så övertog jag det omkring 1944, tror jag det 45. Jaha. Och nu så är det barna som äger, så det är... Hela, jag sitter bara inhyses här nere nu. Jaha, mera. Men du får ha kvar din rörelsefrihet då? Rörelsefrihet har jag. Hjälpa till om det behövs. Ja, om man kan. Ja, jag förmodar. Både med råd och dåd skulle jag tänka mig, va? Och nu kan jag hälsa dig hjärtligt välkommen hit upp. Det var ju meningen att vi skulle göra en liten sommarvandring här i hagmarkerna och diskutera lite om träd och buskar och blommor och berätta lite om bygden så småningom här. Så vi får snart knalla iväg innan solen går ner. Jaha. Då kan jag ta dem för att jag hörde alldeles nyss en ärtsångare. Oj då. Och bakom oss en svartvit flygsnapp. Jaha. Men annars är det ganska ont om småfåglar i år. De har farit illa på sina flyttningsfärder nerifrån i Sydeuropa. Ja, det var ju komna ganska många då när snön kom då 1 maj. Och det gick väldigt illa åt dem. Ja, just Kristi, när jag säger. Långfredagen och så påskdagarna, då matar vi bort 12 kilo solrosfrö. Ja, det är... I trädgården hos Mats. Hundratal bofink och bergfink och en annan, vad heter det, djursparv. Ja, ja, vi hade slutat matningen, men jag var tvungen att åka och köpa på nytt igen och sätta igång. Ja, vi har räddat många då alltså. Mm. Men som sagt, de som dog på färdvägen hit, de kunde vi inte göra något. Nej. Det är så. Trädet, körsbärsträdet, som klär sig vitt 2 gånger om året. Delvis på vintern och då snön och lyser vitt och vackert. Och så blir det nu på våren då det står som mest prydligt. I år så kom ju både löven och blommorna på en gång. Och går över väldigt snabbt. Men du har väl också sett att i år så kan man inte hitta varken en enda bi eller humla i körsbären här. Jag har inte upptäckt det förut, men nu kan vi gott konstatera. Att det är så. Det är vintern som har tagit. Troligtvis bina och i minst vildbina har frusit ihjäl. Ja. Och även humlorna har troligtvis frusit. Ja, då blir det en dålig skörd då. Ja, då får vi befrukta blommorna själva i år här. Ja, det kan du inte, tror jag. Det går
går inte. Jaha, nu står vi vid ett ganska vackert enbestånd. Det är så nämligen att enen håller på att utrotas av den här fruktansvärda granskogen som får välla in överallt. Sån här mark får ni egentligen inte ha nu för tiden. Den ska vara produktiv, ja, den ska växa gran och den ska producera. Men vi tycker här, och vi är överens om det, både barna och jag, att vi kan gott ha råd till att ha lite grann enar kvar här. För att enen är ju bland det allra vackraste träslaget vi har i Sverige. Man sätter ju turj och cypresser och allt möjligt. Men enen slår ju ut dem utan vidare i skönhet. Och tänk vad vi har haft nytta av enen genom tiderna. Den hade väldigt betydelse. Den förde ju människan faktiskt ifrån vaggan och till graven. Den botade ju kikhosta, det kallas för kikbär, det där som blev den där gallmyggan förorsakade. Och sen när folk dog så skulle man alltid sätta upp enbuskar, för att det där korset och det skyddade ju själen ända fram till kyrkan mot djävulens inverkan. Och man använde barken till att göra rep av, och man använde ju bären då till kryddor. Det blir ju enastående goda fågel, till exempel orr och sånt där. Det kallas för kramsfågel. Det använder man till enbär. Och man till och med gjorde åt kvistarna, så gjorde man ju spik. Använde vid båtbyggnad och allting. Enen är ett fantastiskt fint trä, tycker jag. Och bör bevara. Så tänk på fåglarna och där har glädje åt dessa enbuskar och skydd på vintern. Och rådjuren går och äter nere vid här och trivs. Sen han är ju en som sagt vacker, och jag ska försöka läsa en liten dikt som jag tror jag har kvar lite grann i minnet. Det var en nämligen som heter Sten Hagliden. Han troligtvis så trivdes han inte riktigt bland människor och kom inte överens med någon riktigt. Utan han gick ut i enbacken och fann där vad han egentligen sökte. Och då skrev han en dikt, och den låter ungefär så här. Det är en dikt om enen, ja. Ja. Lyssna! Förgäves till trosbekännelse att mumla med bland människor. Så blir då min församling enbacke, karg, svensk mark. Se, enarna har rest sig som ifrån bänkar för solens evangelium. Raka män, men även krumma gummor gamla, med visset bruna ränder ut i pälsen, viskar ödmjukt om stora stenens vackra antipendium av mossa. Högt i valvet midskepps vilar råkenvingen likt en helge ans buva. Vi tror på den treenige grön mark, varm vind, klar vatten. Och i sänkan talar bäcken svala ords hugsvalan. Jo, det var en, troligen var det under Karl XII:s vänskapsförhållanden med den turkiske chefen. Som jag är inte säker på vem det var, men det var en hög diplomat som i alla fall kom till Khan eller vad nu heter. Och han ville visa sin trädgård där det fanns någonting alldeles enastående sällsynt. Och den svenska diplomaten, han väntade ju någonting alldeles enastående. Där stod en enbuske som denna hade fått en gång i present. Och det var det bästa han, märkligaste han hade i sin trädgård. Jaha. Honom förstår jag. Ja, ser du? Jag tänkte det. Ja, det finns nog lite till varje. Det finns abborre och det finns regnbåge och allt möjligt. Jag ska tala om för det att när jag var barn här så var det en farbror som bodde på hans väg som vi kallade för Johan Galtos. Han var född omkring 1860. Då berättade han var sån skyttande. Då berättade han att där nere fanns en damm för, och där sköt han änder i sin barndom eller ungdom. Och sen så odlades den där mossen upp, dikades ut och odlades upp och var odlad i många år. Men så blev den för sur och sjönk. Och då tänkte jag, varför inte göra en damm igen? Jaha. Det går ju nu, det går lätt. Ja. Och nu är han återställd, nu är ändrarna ner igen. Och,
Och allt är återställt till det gamla och ser trevligt ut, va? Det pryder väl landskapet med en sådär damm. Det är en liten bäck som kommer in. Kommer där. En bäck och källor går ut där, så där övervintrar fisken där. Jaså. Ja, det går bra. Så den är inte så att han bottenfryser då? Nej, det verkar inte så. Nej. Sen ser du det här branta åkern här med alla dessa kor som går på nu. Det har ju varit en väldigt besvärlig att odla här. Och du ser det här fruktansvärt stora stenrörelser som är nere i eken där nere. Det har far och farfar och allihop de kämpat iväg. Och, det var ju tur att de hade medlut när det ska iväg. Ja, det. Men en annan tittar på det så tänker du på det orden. Allt vad farfars fader slet i de bistra tider. Det byggtar här sin hemlighet för oss barn om sidor. Jag förstår vilket arbete det är att lägga ihop all den där stenen där. Det är ju småländska stenmurarna. Det är 4 meter högt det stenröret och stort. Det ligger mycket i det, du. Ja. Men här ser du, här går korna ute nu på sommaren. Ja. Så är det inte som på Harpsund, så vi var inne året runt. Det här kommer inte att godkänna som Naturskyddsföreningen och allihop, tror jag. Ja, det gör det säkert. Det är klart att korna får ju ett annat liv. Ja, det påstår det. Ute. Ja. Ja, för det. Det är ju fängelse det andra. Ja, det måste det vara. Omedelbart om kreaturen försvinner. Det går en bäck ner någonstans till sjön. Är det här bortanför här? Jag vet, det var så mycket stora tibast. Ja, det finns här nere också. Det är den, jämt den här dalen här. Så det är en annan bäck än den här kommer bort ifrån. Mm. Ja, det är en fantastisk bygd det här. Som vi har hamnat i. Om man tänker sig kontrasten till Stockholm där Mats Olof och jag var i tisdags. Ja, det är stor skillnad. Det vill jag kalla metropolis. Ja. Det var någonting fruktansvärt. För om jag kvittar vart jag åker och sen kommer hem och kommer ut där på kvällen just i solnedgången och tittar ut och tycker den är det vackraste den har sett. Ja, det är ljuvligt. Det är på något vis lite vän natur här. Det är inte så där det. Stor vulet precis kanske, men det är vän. Ja, det är det här mycket löv, buskar. Ek och allt vad det nu heter här runt om. Och ask ser det också, det är ganska mycket ask. Ask är det gott om här. Ja, det är det. Ja, vi hade ju en väldigt stort vårdträd, en ask här. Jaså. Den var lika stor som den där gamla urträdet, asken Yggdrasil. Jaha, det står väl en där, du. Är det en ask där? Ja. Det är det, ja. Det är ingen dålig bit det. Man är... Räkna ihop en sån där kvartett motsvarande gullviva, mandelblom, kattfot och blå viol. Fast den här är det ju styrmorsviol. Som vi ser. Ja, vi behöver aldrig odla några blommor i våran trädgård. Vi har bara att gå ut i naturen här. Den här sommarhagen, den håller oss med blommor precis hela året. Det börjar ju då tidigt med vårflylet och såna där saker. Och så kommer ju alla gullvivorna och det där slag i slag. Ja. Och så backvialen växer nere och sen kommer blåklockan och gulmåran då på hösten. Så det håller sig med blommor hela tiden. Och de är ju vackra just där, men bara stanna och titta på dem. Ja. Det är bara väl att ta för sig att det är så skräpblomma, men det är det ju ändå vacker. Men det här är ju så klöka så det ser ut som du var på väg och skulle förgifta dem. Ja, det har jag inte. De är så frodiga. Nej.